Come on, Emmy. Kom igen David! Kör på nu! Kom igen David! Upp på hacken! Det går fint! Bra! Kom igen! Spring nu! Spring David! One minute! Kom igen! Kom igen nu! Spida nu, kom igen! Kom igen folkens, kom igen nu! Kom igen nu! Bra, kom igen nu! Den tredje med! Skynda dig nu! Kom igen! Upp med den! 20 seconds! Kom igen nu då! Bra, ta det sista med! Ta det sista med nu! 10 seconds! Kom igen! Shut the fuck up! Love it!